första platsen. Ja, så är det. Liten del i första platsen då, tillsammans med Rune som har 75% och så har bolaget 25% och det är Claes och jag. Så därför var ju Claes tvungen att köra den här. Han hade svårt att välja annars då, men Seb är lika god att köra där, det var bra. Lite förvånad att han fick ledningen blev jag ju faktiskt, men ja, andra priser är bra då också. Men, ja, men båda hästarna spännande också för framtiden och lite större uppgifter. Ja, hoppas nog att poängen räcker även för His from Heaven att komma med till Rättvik i Briders, som väl var en liten plan i det hela. Så att vi får se om det räcker till. Vilken kväll då? Börjar mycket bra det här, så får vi se var det slutar. Jag har en kvar. Ja, men du måste vara nöjd ändå så här långt. Mycket nöjd, mycket nöjd. Stort grattis. Tack.